Le necesitas a algo. Ófame. Sí. Känner du hur du kyler? Ja. Jag känner inte min tå. Nej, 20 sekunder till. Öppna. Nu får du inte rycka, Lina. Är du inne? What the fuck, jag kände in... fy fan! Jag kände ingenting... Förlåt, men det där är det äckligaste jag sett. Ser du det rinner? Pappa, jag måste tvätta min fot! Ja, men lugn! Fy fan, vad vidrigt! Åh, vad det luktar! Jag vet inte. Det är skitäckligt. Jag måste få ut allt. Sen får du inte riva bort den här huden, Lina. Fan vad vidrigt. Varför får jag göra det? Gör det ont? Nej. Nej. Du får inte riva bort huden. Men det ska gå sådär. Ja, men... Au, det är jätteont. Men jag måste trycka ut det här. Min tå är tillbaka! Min tå är tillbaka, mamma! Jag har inte en bubbla längre. Det gör ont, pappa. Ja, men jag måste bara få ut all vätska, Lina. Det gör ont, jag måste ha kol. Fan vad kul det här var, kan vi göra om det? Nej, det kan vi inte, jag tyckte jag, det var lite äckligt när det kom.